Trådlösa möss är på rejäl framfart nu och börjar ta över marknaden helt och hållet. Och idag ska vi kika på tre ytterligare nyheter som kommer se till att sätta spiken i kistan för trådbundna möss framöver, nämligen Razers nya trio. Innan jag nämner modellnamnen så kan vi bara säga att alla tre är hyperspeed-möss, och det är Razers egna teknik för trådlös överföring. Det är att den använder 2,4 GHz-bandet, men den hittar unika frekvenser så att den undviker störning, så att man kan få blixtsnabb överföring och framförallt stabil överföring. Så även ifall man har många olika prylar i närheten så är det inget som stör. Och med handen på hjärtat så börjar det bli lite jobbigt nu, för ja, det är ett bra tag sedan jag har kunnat urskilja responstid mellan trådad och trådlöst. Och ja, kan du det så är du väl lite övermänsklig, men just nu, ja, det är väldigt få anledningar att vara kvar på trådat nu framöver, om man väl summerar det. Så vill man ha trådlöst så är det här definitivt en teknik som gör det rättvisa även för e-sport. Men vi kan väl återgå till modellerna. Tre stycken som sagt, och längst ut här till mitt vänster så har vi Viper Ultimate, vilket är en trådlös e-sportsmus. Sedan så har vi här Basilisk, eller Basilisk Ultimate. Riktigt flaggskeppsmodell med extra allt, och framförallt så det har inte skillnad från Viper, fler knappar och fler funktioner, så ja, passar fler, medan det här är mer en FPS-inriktad mus. Och sist ut har vi en enklare variant av Basilisk. Den heter Basilisk X Hyperspeed och har inte till exempel den här laddstationen och har inte lika många flådiga extra funktioner, utan det här är mer stabil, prisvärd, väldigt bra prestanda, men inte det absolut senaste och absolut fläskigaste. Så insteg och två värstingmodeller. Och vi kan ta och börja med att gå igenom Viper för e-sportaren. Ja, Viper är en typisk e-sportsmus, eller FPS-mus som man ska kalla det. Väldigt enkel avskalad design, gjord för fingertipp och klågreppen, så att det är låg ambidextriös design, alltså att den kan användas lika väl för både höger och vänster. Väldigt få extra knappar, det är bara tumknapparna utöver då höger, vänsterklicken och scrollen. Så avskalad design med fokus på att få ner vikten och att helt enkelt en högpresterande mus. Det är mer som en sportbil, eller om man ska kalla eller dra en referens. Och med den här modellen ligger verkligen allt fokus på prestanda. Dels så har den Focus Plus, det är Razers bästa optiska sensor, 20K dpi. Men den har också optiska läsare i, eller optiska brytare kan vi kalla det, i höger- och vänsterklicken. Optiska brytare är helt enkelt då att det är en avläsning, optisk avläsning istället för mekanisk avläsning, vilket gör att dels att man inte kan få dubbelklick, för dubbelklicken sitter i själva mekaniken ifall man skulle råka ut för det. Plus att den är också extremt snabb, 0,2 millisekunder responstid på själva optiken där. Så ja, helt enkelt en ny typ av brytare som är extremt snabb. De också lite schysstare scale som vi ser i de lägre priskategorierna. Här är PTFE hölje som tydligen används av på nonstickpannor, så det ska bli extra bra glid och hållbarhet. Jag har inte hunnit testa den i ett år så jag kan inte urskilja det, men i alla fall mer påkostat generellt och framförallt om mer prestanda. Men bara för att fokus ligger på prestanda jämfört med Basilisk så har vi inte helt utan funktionalitet, utan det är snarare imponerande funktionalitet i den här. Framförallt att ha att göra med laddning och vikt. För i den här så får vi 70 timmars batteritid och vi har en vikt på 74 gram. Nästan så att man ville att de skulle kunna bumpa upp den bara 4 timmar till då, så att man fick matchande som man får som i sportbilar, återigen då 1 kilo per hästkraft, men nästan där i alla fall. Så väldigt, väldigt effektivt då batteri. Vi har ändå RGB, men det är bara lite i loggan, så generellt så är det för att hålla nere så mycket som möjligt för att få så bra batteritid som möjligt i förhållande till vikt. Men framförallt så har vi trådlös laddning, eller om man ska kalla det. Det är väl sladdlös kanske man snarare ska kalla det. Vi har nämligen 2 stycken kontaktdon här och 2 stift därpå. Så vi laddar den helt enkelt genom att sätta den här på basstationen. Väldigt smidigt och också magnetiskt. Det ser ju väldigt snyggt att ha den stående så här när man laddar den, men framförallt så känns det lyxigt. Självklart så har ju också den här basstationen RGB. Vad hade annars en basstation varit ifall den inte har RGB? Och så har den också en USB-förlängning så att vi kan sätta sändaren där så att vi får så nära musen som möjligt. Sist men inte minst har den också stöd för Synapse 3 så att vi kan gå in och till exempel mappa om knapparna, spela in makro och så vidare, och då kan vi lagra upp till 5 profiler lokalt på själva musen. Och så kan vi såklart då leka runt med Chroma RGB
Nintendo, förvisso är det ju bara i loggan på själva musen, men vi har ju också i laddstationen här nere. Så Viper Ultimate är en väldigt lyxig men strömlinjeformad trådlös gamingmus med då fokus på e-sport och på FPS. Känns otroligt välbyggd, väldigt sköna materialval med de här mattsvarta coatingen på plasten här och ett rejält hårt gummi på sidorna. Ser du ut efter något lyxigare när du tar steget över till trådlös FPS och e-sports gaming, ska du definitivt ha med den här i beräkningen, för det är en riktigt välsvarvad och tekniskt imponerande spelmus. Men om du vill ha den här prestandan fast du inte är 100% FPS-spelare utan du har lite bredare användningsområde, så har vi också Basilisk. Basilisk är högeranpassad till att börja med, alltså en ergonomisk design gjord för högerhänta, och den har gott om funktionalitet och fler knappar. Ja, vi kan väl börja med knapparna, för redan här vid tummen så har vi tre stycken. Dels har vi vanliga då, två stycken tumknappar, men så har vi också den här komboknappen som vi har sett på andra Razer möss tidigare. Den här kan man till exempel ha för att använda som en kontroll eller en alt som man har då, att man kör kombinationer med andra knappar, så det är en triggerknapp helt enkelt då, eller använda den som en vanlig knapp. Höger och vänster knapp, båda de här har precis samma optiska brytare som vi hittar på Viper, så det är väldigt högpresterande och framförallt väldigt pålitliga sådana. Sedan i scrollen, istället för att bara ha ett vanligt nedklick som vi har på Viper, så har vi tre olika håll, alltså ner och höger och vänster. Sedan har vi också en riktigt fiffig liten funktion, och det är att man kan ställa in scrollhjulet, så just nu om vi hör på i mikrofonen så är det väldigt klickig. Men vi har också ett hjul under till, så om jag skruvar på det så kommer den helt enkelt ändra motståndet i själva scrollen. Så nu har jag tagit den på max åt andra hållet, så rullar den helt fritt. Och den här är helt linjär också, så att man, ja, det här, medan jag drar på båda samtidigt så blir den mer och mer klickig. Om jag drar den åt ena hållet då, åt andra hållet ska vi se. Ja, där börjar den bli mjukare och sen är den helt lealös. Jäkligt fräckt, för jag vet att många har ju att man har väldigt personligt hur mycket man vill att det ska klicka. Den här har ju så här mediumklick, att den bumpar lite varje gång men inte så här superdistinkt. Medan den här då allting går att få superdistinkt, att det verkligen klick, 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 klick. Alternativt att den rullar helt fritt. Så väldigt snygg extra funktion och något som jag vet att åtminstone flera kollegor verkligen har eftersökt. Sedan så har vi också RGB-scrollen, helt oviktigt. Sedan så har vi också två knappar här under, och alla de här går då att programmera precis som man vill, och precis som den här då så går det att spara lokala profiler på. Men här har vi då ännu mer att ställa in. Det är dels fler knappar som vi kan ställa in och binda om och göra makron på, och framförallt ännu mer kromabelysning. Så dels upp i scrollhjulet här då, sedan så har vi en lång strimma här vid vänsterklicket, kortare strimma på högerklicket, och så har vi här bak på loggan också RGB. Och Basilisk använder samma gummi här på sidorna men har annan coating, så den är lite slätare, lite blankare än vad vi hittar här på Viper, som är väldigt konig i ytfinishen. Och greppmässigt skulle jag säga att den här funkar bra till palm, det gör inte den här lika bra för den är lite lägre. Här så går den däremot upp här vid insidan av handen, så att man, ja, verkligen väldigt komfortabelt kan lägga den. Ligger otroligt bra i min hand, och tycker du om palm så är den här väldigt bra. Funkar såklart även till finger och till klå, för att, ja, man har fortfarande väldigt bra grepp här på sidorna. Så den här tilltalar helt enkelt lite ett annat klientel, där jag själv inkluderad. Jag tycker om att köra palm grip, så jag hade valt den här och de här två modellerna av den anledningen. Sedan tycker jag också om lite tyngre möss. Den här är ju väldigt lågvikt. Den här är mer normalvikt, 107 gram. Och den är också nästan där. Den har 107 gram i vikt och 100 timmar batteritid med samma då trådlösa laddning. Och när jag ändå håller den här nere så är det samma skates som det är på Viper, alltså de här lite mer påkostade varianterna, och samma optiska brytare, eller optiska läsare snarare, Focus Plus. Och det är extremt högpresterande möss båda två då, fast med olika inriktningar i användningsområde. Så om du är som mig, spelar lite blandat rollspel, MOBA, MMO och ibland också FPS, kika definitivt på Basilisk. Medan du då mest primärt e-sportare, FPS, MOBA, kika då på Viper. Och där Basilisk Ultimate kanske är en kebabspecial med extra kebabsås, om än du föredrar en Vesuvio, så är det ju då vanliga Basilisk X du ska ta och kika på. För det är snarlika användningsområden på de här två, bara olika utföranden. Det är fortfarande en väldigt högpresterande gamingmus, men den använder de senaste funktionerna och de mest flådiga extra funktionerna så som de här två gör. Utan det här är mer att man har använt tidigare generationers utveckling och förfinat det på ett kostnadseffektivt sätt. Så här har till exempel 5G-sensorn, fortfarande väldigt bra sensor.
sensor, det är 16K DPI på den här. Men det är då inte den senaste, flashigaste. Samma att de inte använder de optiska brytarna här uppe utan det är mekaniska, så det är fortfarande väldigt bra, väldigt beprövade brytare. Men det är inte det allra senaste. Ja, det kanske var lite orättvist att börja med de här flash extra funktionerna och sen hoppa ner till Basilisk X. Men det här, ja, missta oss inte, det här är fortfarande en jäkligt bra trådlös mus och är väl kanske det mest naturliga steget för de flesta som vill gå över till trådlösa mus. För de här ligger i två helt olika priskategorier, eller snarare de två ligger helt olika än vad den här gör i. Så i alla fall, riktigt schyssta brytare, riktigt schysst sensor. Men som ni ser då, ingen laddstation utan vi bara fejkade det på den här. Utan den här har istället mer avskalad design generellt och fokuserar på att det är ett väldigt bra och prisvärt paket. Till att börja med så har vi ingen RGB på den här modellen utan det är bara en instansad Razer-logga här. Den använder dock jäkligt schyssta material för att säga och känns väldigt, väldigt välbyggd. Den är mer åt det hållet att den är lite grynare i plasten än vad Ultimate-varianten är. Och använder också den här riktigt sköna och gummit, fast väldigt hårda gummit på sidorna. Den har också en annan knappuppsättning än vad Ultimate-varianten har. Dels så har den då vanliga tumknappar bara, den har inte den här extra triggerknappen. Sedan så har den vänster högerklick, såklart, det är alltid en fördel. Men den har i alla fall ett vanligt scrollhjul då, så att den bara klickar ner och inte åt sidorna. Den har dock en knapp här uppe under scrollhjulet, men det är för DPI och för batteristatusvarningen, alltså att den börjar blinka ifall du börjar få lågt batteri. Och då kan vi börja prata om batteri, för oj. Ja, den drivs på ett helt vanligt AA-batteri och med den här medföljande som ingår så får man upp till 285 timmar om man kör på 2,4 GHz och upp till 450 om man kör på blåtan. Ja, det är nästa sak jag vill ta upp för det är en riktigt stor selling point med den här modellen. Det är nämligen att dels då så har vi inbyggd den här lilla 2,4 GHz-dongen som vi kan stasha undan, en low profile-variant som funkar bra till laptop. Men vad som funkar kanske ännu smidigare till laptop det är att kunna gå över till BT. På undersidan här så kan vi snabbt då byta mellan 2,4 GHz av eller BT. Så när man är hemma vid stationära datorn då kör man på den här för bästa responstiden när man sitter och gamer och så vidare. Och då får man också lite kortare batteritid. Men om du vill dryga ut batteritiden så kan du swappa över till blåtan. Men framförallt så kan du koppla upp dig exempel till en laptop utan att ha en dongel. Så du behöver inte plocka ur den här dongeln ifrån din stationära dator när du ska ta med dig musen utan den kan sitta kvar där. Så tar du med den här och kör blåtan på laptopen. Så väldigt, väldigt smidig och en riktigt schysst och lite oväntad extra funktion för att vara en gamingmus som breddar användningsområdet för den här modellen. Och viktmässigt så listas den här modellen på 83 gram utan batteri, för batteri kan ju skilja hur mycket de väger. Så utgå från vikten du har på en favoritmus från tidigare och så tar du diffen där och försöker hitta ett batteri som är diffen mellan 83 och din målvikt. Så normalt är det mellan 15-25 gram ungefär, en dubbel A, så förhoppningsvis så kan du hitta din vikt genom att hitta ett batteri som passar. Med det inkluderade batteriet så är den ungefär lika tung som Ultimate-varianten, men den har ju lite annan viktfördelning då för det är mer koncentrerad vikt här vid batteriet. Men med det sagt, dags att avrunda och summera de olika modellerna så att du kan hitta en som passar dig. Och är du en FPS-spelare som vill gå över till trådlös så är här kanske drömmusen just nu. Väldigt välsvarvat totalpaket som har dels ett väldigt trevligt bygge och det är väldigt låg vikt framför allt och fortsatt ha bra bygge. Men framförallt så har de tekniska specifikationerna som man kräver i till exempel e-sportstitlar. Så väldigt snabb, väldigt precis sensor och så har den väldigt stabil trådlös uppkoppling. Men vill ha lite bredare användningsområde, lite mer funktionalitet, kika på Basilisk Ultimate. Men vill du ta lite mindre prismässigt steg när du tar klivet över till trådlös gaming ska du definitivt ta och spana in den här vanliga Basilisk X-modellen. Här har de ju då tagit bort lullullet men hållit väldigt bra prestanda, bra byggkvalitet och framförallt väldigt snabb trådlös uppkoppling. Så helt enkelt ett väldigt attraktivt litet paket vid den här prispunkten som den ligger på. Men med det så kan vi ta och avsluta och jag kan väl avsluta med en fråga. Vilken av de tre modellerna hade du själv valt och varför? Kommentera gärna där nere. Och där nere sitter du såklart också länkar till de här tre modellerna ifall du skulle läsa mer eller ta och slå till på någon av dem. Men annars så tar jag avslutar för den här gången och välkomnar Razers nya trådlösa sortiment till vårt sortiment. För det är väldigt trevliga nyheter och ljus framtid för trådlös gaming. Jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess.